välkomna till energidrickschallengen. Ni har ju redan förstått att det är ju ögonbindel och jag ska gissa vad det här är för något. Nu vill bara köra igång. Ja, mer eller mindre. Ni ser ju vilka vi har köpt här. Vi kör igång och så ser vi hur många jag klarar helt enkelt. Va? Hur många tror du klarar? Ja, jag hoppas jag klarar minst 2 i alla fall. Ja. Jag safear med 2. Hur många tror ni jag klarar? Kommentera. Så, då kör vi igång då. Så, 3, 2, 1. Jag tror jag med den här. Jag trodde det helt enkelt skulle säga. Säga mycket skulle börja med. Fan, failar det var. Ja, faktiskt. Fan vad vill den här vara? Jag har fan till och med glömt vilka jag har köpt. Vänta lite nu. Oh, den är svår. Alltså det står mellan den gröna Red Bullen eller typ Burn. Alltså det är skitvarm. Nej, jag tror att jag säger jävligt. Mm. Har vi köpt Burn? Ja. Jag säger Burn. Var det grön? Mm. Sådär, jag klarade inte den första. Men då går vi över till den andra då. Så varsågod. Och yes. Ge mig the beverage. Men vi kör på den här. Gosigt. Varsågod. Mm, tackar. Det här är Red Bull. Vänta. Nej, det är Maxis egna. Ja, det är min slutgiltiga svar. Mm. Ja, det är Euroshopper, men den köps ju på Maxis. Ja, Maxis egna. 1-1! Bomb kastar ner. Kör vi nummer 3. Och det är... Varsågod. Är det Monster? Det smakar Monster, jag säger Monster. Fel. Var det fel? Var det Burn då? Nej. Okay. Det var Celsius, vattenmelon. Ja, vi har ju köpt en sån jävla. Det smakar fan inte gott i alla fall. Nej, det gör inte. Smakar tandkräm? Ja. Alltså Celsius är inte gott. Jag förstår inte folk som dricker jo. Celsius. Jo, kolan är god. Nej, jo. Inte ens den. Nej, den var fan. Jag behöver inte dricka upp. Jo. Det var Celsius vattenmelon till igen och den var... Så nu kör vi 4:an. 4:e heter det. Så, pick a beverage. Den var däremot jävligt god. Så då har jag 2 utav 6. Ja. Så jag kan fortfarande få 4. Så det är så här 50-50 nu då. Ja. Mellan Burn och det har jag glömt. Vänta. Vilka har jag känt? Du kände på den. Ja just det, Monster. Så det står mellan Burn och Monster. Hit me! Slå till mig. Vad gör du? Ja, bubbla i min mage. Varsågod. Men jag har massa bubblor i magen. Vänta. Oh. Jag tror det är en monster. Ja. Då är det andra för. Så 4 utav 6. Det är bra.
vi gör så här att du får smaka burn ändå. Ja, det vill jag. Den var skitäcklig. Jag kan inte säga att det smakar så mycket nu efter allt det där. Men den här monster, alltså det var, alltså den var typ tjock att dricka, visst var den? Jag kommer inte ihåg. Okej, men du får smaka lite igen. Ja, burn var inte jättegod. Nej, men du har massa kvar. Men ge mig bara flaskan. Burken. Den är tjock att dricka. Så jag klarar 4 av 6. Jag utmanar er alla som vill göra detta. Ni behöver inte köpa just de här. Nej, ni välja själva. Gör som ni vill, det spelar ingen roll. Så om ni tyckte om den här challengen så ge den en fet tumme upp. Glöm inte bort att prenumerera. Och som alltid, peace out.